tourist time. Ja. Aqui. Du kan sætte af, Jokso. Ja, ja. Nå, så værst på dig. Åh, ja, men det er vigtigt. Det er som her, man. Ja, Andreas, välkommen till Bangkok. You are on a boat. Ja, det är en intressant stad. Jag gillar Bangkok. Ja. Det är riktigt nice. En sån mix av allt. Ja. Jag vaknade på morgonen och så har man en kille utanför som står och grillar majskolvar till den. Ja, på en cykel. Ja, på en cykel. Exakt så. Helt gud. Så skulle vi ha det hemma? Ja. Istället för att behöva ta sig hela vägen upp till Pressbyrån och köpa en släten macka som de paketerade för 3 dagar sedan. Då står granngrabben med nygjorda mackor till dig. Ja. 15 kronor. Ja. Han får en femma. Ja, har du gått upp tidigt, ja. Stuckit till bageriet och köpt nybakta frallor. 5 kronor styck, sen går han hem, lägger på lite overhead till sig själv. Ja, exakt. Exakt det, så det ska vara. Det är företagsamhet, det är kreativitet, det är den positiva kapitalismen. Ja. Det är inte den här jävla rovkapitalismen, oändlig tillväxt och jag vill ha mer och mitt företag ska bli större. Jag säljer sämre och sämre produkter och får mer och mer pengar för att... Nej, fuck branding, säger jag. Mina Adidas-skor. Det här är Icon Siam. Det här när du köper Cartier och Gucci och så här... Biljonärernas lägenhet och så där uppe. Där har vi... Där har vi en stor båt. Här vi dött. Det är dött. Det här är faktiskt farligt. Detta är perfekt novemberväder. Åh, vad rustic och detaljerna och... Ja, men det... En viss charm. Yeah. En liten gata in. Ja, Andreas, då är vi här vid Kungens palats, tror jag. Jag är lite osäker, jag har inte varit där på 20 år. Men här inne bor han i alla fall, här till vänster, den här vita vägen. Det kan vara bra att veta. Det är ju fint och så, men det känns som en lite tråkigare del från Bangkok. Väldigt turistigt. Detta är nog något av det mest turistiga vi kommer att göra på din resa här. Ja, jag ser det. Fast vi gick precis igenom en marknad där nere. Ja. Va? Det var lite mer... Det var mer autentiskt. Ja. Och sen en kurv också. En kurv, ja. Jajamensan. Ja, jag försökte hassla mig in på kungens slott gratis genom att visa upp ett arbetstillstånd till Thailand. Men han, ena killen där, sa det kan du ta och glömma, grabben. Så sa jag okej, okay, Andreas, vi är här, let's do it. Så vi är inne på Grand Palace. Jag ska filma lite. De gillar sina gudfar, ja. Golden Prosperity. Zoomar vi in här. The point of time is in for like a mountain up there. And you see this? This is a Hindu creature animal that we call the Pinduri. The people have angel
have animal. Because of the this women, she made the donation fried chicken to the monk. Kolla dem. Det är ett trä ju. Ja, jag tänkte väl, det måste finnas sånt. Ja, dörrarna ser lite kinesiska ut, mitt i allt. Du får inte filma innan det, så vet det är farligt. Men vi testar ändå och ser vad som händer. Se om någon som tänker på det. Speciellt när man inte får lov att göra saker. Oh, must be a new policy, man. Until the Lord of the Motor was until. Sell up by Shanty Gelkan. That's a nice t-shirt, bro. Super Mario. What? Super Mario. It's a Mario. I'll take me in. Gör kontrasten till, men det blir en upplevelse. It's something else. Bara sitta och dricka en drink här uppe kvällen och titta ut, det är en upplevelse som inte går att uppleva hemma. Gör inte. Sen har Sebastian Fille här, jag lovade din pappa skulle spela in lite skyltar här av riktiga världs cyberpunk-världen här. Det finns lite överallt. Cyberpunk är ett konstant kaos med en blandning av teknologi, gammal mytologi, religion av alla slag och såklart mycket pengar. Och vi får inte glömma damerna med kattöron. Jag rekommenderar att vi går hela gatan ner, så ska han få en hel flera minuter kaos hela vägen ner. Jag och din pappa går här längs gatan, vi borde gå på trottoaren, men vi går mitt på gatan istället. Det är inte som att trafiken är farlig. De stannar. Det är så dyrt att betala försäkringen. Om de har dålig försäkring stannar. Ja. Jag säger det också. Klockan är typ 9:15.
på kvällen här? Ja du, gör vad du vill av det där. Det är en dygnet runt stad. 24-11, fuck you. Non-stop, all the time. Rosa tuk-tuk till Ulrika och den rosa taxin jag pratade om. Det är mycket rosa. Rosa hus. Rosa allt. Nej, detta var kul, Anders. Va? Detta är kul. Ja. Vi går på motorvägen. Nej, inte ensamma. Det är kul. Vi tar ju var sen som är lite lättare och så som skydd. Operation Human Shield. Du får kasta en liten 50 kilo thailändska. Ja. Det löser sig. Det gör hon när hon blir löst. Jag har bara försäkring. Jag har sån här liability försäkring upp till typ 15 miljoner baht, så jag klarar mig.